Hej och välkommen till första episoden av Waking Up. Så, oops, vänta lite. Så där ska man. Okej, låt mig veta också om ni ser någon skillnad på de två bildklippen där i början. I alla fall, detta är en map av Waking Up. Den är inte helt ny, men oh snap. Kommer behöva byta textpack. Har helt glömt av att uppdatera Faithful. I alla fall, reminder. Press escape to skip the cutscene. Oh, are we at the end? Okej, inga regler någonting då alltså. Okej. Vi är i den. Oh yeah. Okej, vi ska bara börja med en gång. Jag vill inte förlora någon sånt. Oh, sharpness 3. Oh. Ska vänta att använda den. Welcome to bla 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 bla. And for Andy B. Rules. Ja, exakt samma som den andra. Kommer pausa här. Kan ni gå och läsa om ni vill, om ni känner för det. Jag tycker inte läsa det för jag vet redan reglerna. Och så det här. Bonus goal. Find all 20 chapter. Okej. Så. Ska flytta alla grejer hit bort. Och vi ska läsa detta. You're going to lucid dream him. Jag tänker inte läsa allt det där. Ni får gå och pausa där ni eller och om ni vill läsa det. Okej, okay, så anta att det var allting. Någonting på kanterna. Konstruera detta på normal också. Okej. Okay. Oh. Bedrock. Okej, okay, så jag vill ha spelat den här mappen rätt länge nu, men jag har aldrig riktigt känt för det, för att jag visste inte om vi skulle göra det, om jag skulle göra det med Oscar eller inte. För vi kommer köra en annan superhostel senare. En ny då, som kommer ut senare. Oh, det glömde jag. Jag borde gå och göra det. Japp, jag borde verkligen gå och göra det. Ta dessa logs här. Kanske till och med kisterna. Det kan vara en bra idé. Så ja, det är just därför jag har väntat lite med att spela den mappen då. Eftersom att jag visste inte vilken mapp vi skulle köra som saker, men Inferno Caves eller någonting. Jag tror det heter Inferno Caves. Ska jag och Oskar köra, tror vi. Inte helt säker än. Okej, 8 logs. Oh, vänta, jag tror jag är på normal, ja. Kom igen. Bara se om det är tak. Antar att det inte är det. Ah, ja. Okej, nej, såklart inte. Wow! Oh, nej! Åh, jag är så dum! Wow, vad dum jag är. Jag slog sönder alla de logsen med mitt guldsvärd. Åh, oh, han är efter mig. Awesome. Jag ska ta döda zombies. De kan vara bra att ha. Åh, oh, detta pepperet är inte dåligt. Okej, okay. Oh. Ja, oh. Sån här grej, okej. Okay. Ska upp hit och kolla detta. Chapter 1, okej. Okay. Så slunder denna. Med inte svärdet. Inte med svärdet menar jag. Så, anta att du bara kommer gå igenom dessa.
Jag tycker inte läsa dem. Jag får öppna den kistan. Okej, så vart kan jag gå? Dit bort den kista. Massor med monster och vi ska gå hit bort först. Kol. Vad är det för spawners? Oh my god. Okej, okay, jag antar att vi bara kommer behöva äta silverfish. Nej. Okej, okay, bra. Ska jag göra en workbench. Ska jag göra en pickaxe. Bara gräva mig in i väggen här. Jag antar att om en av de creepersarna skulle vara sprängt. Nej, förresten. Nej, du tänker fel. Sparsen är ju taket. Tror jag. De ramlar ner. De ramlar ju ner så. Okej, 14. Ska jag skaffa lite till. Okej, det borde räcka. Ska jag göra 2 stycken pickaxes. Typ 2 stycken svärd. Och en shovel. Ifall vi någon gång skulle behöva det. Så har vi lite mat också, fast det är ingen riktigt bra mat. Men där jag har 3 stycken som. Okej. Fucking. Hej bort. Oh my god. Det där skrämde skiten ur mig. Oh my god. Wow, okej, okay, men jag har cobblestone i alla fall. Uh-oh. Då fick jag massor med creepers där borta. Wow! Varför exploderade han? Oh, glowstone där också. Ja, det var ju smart gjort. Jag vet inte liksom hur jag skulle överhuvudtaget märka det, men för väldigt mycket cobblestone åtminstone. Varför kommer ni efter mig? Låt mig vara. Och du din. Oh my. Jag tror det var 3 slag. Jag antar att jag bara hann slå han 2 gånger. Har redan dött en gång. Fy vad dåliga. Shit. Au. Wow, jag kommer inte ens igenom här ju. Över. Och inte den skulle ta en snäll. Ouch. Åh, spindeln dödar honom nu. Okej, jag ska äta en av dessa. Okej, där dog han. Ja, det här gick ju bra. Hittills. Upp mina saker. Ouch. Oh, han visste inte vad jag gick. Eller? No, han har ingen aning. Oh, få upp dem. Oh, spring. Ouch.
Okej, en till sån. Jag tänker inte. Nej, nej, bara springer rätt igenom. Ädra bullshit att man ska dö. Oh, iron block. Nej. Vad? Det var inte ens här ju. Spawners. Och du. Så. Alltså. Att han vägrar dö. Att han vägrar dö. Det var dumt gjort. Det var riktigt, riktigt dumt gjort. Jag borde starta om. Ah. Så dumt. Dumt, dumt, dumt. Ah! Det var. Ouch. Ni är i lavan. Oh my god. Boost in a box. Okej, ingenting speciellt. Undrar om någonting speciellt jag förlorade. Någonting som jag inte borde ha förlorat. Jag tror inte det. Jag undrar var den, TNT:n gick av. Oh, snap. Har inga torches sen heller. Ska bara springa förbi och försöka ta denna. Oh wow, man kan inte träffa dem. Skeleton. Nej. Okej. Ska se om det kanske var här borta. Nej. Nope. Okej, det var det borta. Så hur ska jag få mat från detta? Jag vill behålla en av de eller sponsorna, men jag vet att det var kol här borta. Tre bitar. Ouch. Wow! Oh my god. Det här går inte bra hittills. Ja, oh, där gick den sen också. Nej, inte den skeletonen. Nej. Precis som att jag kände igen honom. Nej, inte den skeletonen. Skellingtonen. Det är någonting här under. Ska kolla om det är någonting här under. Japp. Yep. Okej, okay, mer kol där borta. Och en skeleton som kommer antagligen inte höra mig. Varför går den så sakta? Jag borde kunna komma dit denna vägen också. Jag ska göra det. Och borde egentligen gå. Jag hoppas att den skulle kunna se mig nu. Jag kommer ändå inte vilja gå ner hit, men hoppas jag. Snälla, låt mig bara ta upp detta. Tack. Varför fick jag ingen XP på de två första kolbitarna? Okej, ska några sticks. Torches. Jag ska ha den hotbar. Och den. Okej, vi kan nu lysa upp spawners. Okej, vad är här? Stone tools and food. Awesome.
Wow, shit. Outsprint. Så att jag tror att Rotten Flesh kommer vara min food source. Ska hoppa över här som en galning. Snälla zombie, kom inte ner hit. Jag tror inte han har sett mig än. Okej, ser det folk där borta? Det är armor i kistan. Iron ingot. Okej, jag ska i alla fall vilja regga lite health här. Sätta på mig den. Kan jag ha någon, kan jag göra en armor? Nej, det kan jag inte, tror jag inte. Okej, vi ska hit bort igen nu. Och jag tror att man kan hugga en... Det är antagligen trapped och... Japp, jag tror det är det. Jag vill inte riskera det. Nej, jag vill inte göra så heller egentligen. Oh, där var du! Okej, åtminstone springa och lysa upp dessa zombie spawners. Oh my god, vad mycket! Och jag är slut på torches också. Okej, jag kommer gå upp hit då. Oh wow, fail. Oh my god! Silverfish! Inte meningen, inte meningen. Snälla, nej! Det är skit. Det var därför det tog så lång tid. Au. Ja, du, ni också. Ouch. Okej, mer torches. Ska jag göra sånt. Okej, jag vill inte att han ska smyga upp på mig. Okej, jag vill dit bort nu. Finns lite mer kol där. Silverfish. Det finns inga silverfish här, va? Hoppas inte det, för då skulle jag kunna... Oh! Nej! Nej! Snälla, låt mig vara. Okej, jag kommer bara hoppa ner här igen. Upp. Så det här är första gången jag någonsin spelat den mappen. Vet inte hur den fungerar eller någonting. Om ni undrar varför jag är så dålig. Jag har liksom ingen strategi eller någonting sånt. Åh, wow. Sen låt mig bara få upp alla saker innan en zombie kommer. Eller jag menar creeper, eller jag springer mot två zombies också. Smart. Kommer äta en sån här. Så jag slipper äta senare igen. Eller ja, på en liten stund. Okej, kan jag få upp resten av mina saker nu kanske? Okej, bra. Ouch. Ouch, wow. Oh my god. Var är du? Låt mig bara vara. Okej, har vi en pilbåge? Nej. Jag har mycket bröd. Nej. Wow. Nej. Låt mig vara. Jag vill också ha mer mat.
Har mer mat. Alltså, låt mig... Ouch. Hur mycket... Rus 7. Så den dumma... Silverfischen. Okej, det är mycket, mycket mindre monster här nu åtminstone. Oh. Ja, oh, inget mer torches. Super. Snälla, kom inte hit. Snälla. Ja, oh, men kom igen. Hur länge, hur långt ifrån mig kan de tracka mig? Ja, oh, wow. Nej. Nej. Ja, jag har ju redan gjort en väg här nu då så. Japp. Så när jag förstör den. Okej, jag ska hugga dessa kolbitar. Hur många är det? Det var 3. Det var 4, eller? Ja. Okej, mer zombie flesh, rotten flesh. Så, får göra mer torches. Jag har alldeles för mycket tools på mig. Borde lysa upp detta stället först. Så att det är lättare att komma igenom här varje gång jag kommer dö. Wow. Dumma silverfish. Allt är silverfish. Japp, exakt allt. Rätt till facet. Varför väntade jag lite där? Låt det bara vara. Nej, vad dum jag är. Nej, låt mig vara. Fuffan silverfish här borta. Låt mig vara. Okej, var är silverfisherna? Var är de? Där är en. Okej, ska springa in och lysa upp lite mer här. Åh, jag var på väg att slå han igen. Det var supernära att gjorde det. Okej, jag tror att ingen spanare kan spana någonting nu. Undrar om jag kan one-hitta den med denna. Eller kan jag ha flint? Nej. Ingenting spana. Nice. Bra. Bra. Okej. Folk. Okej, explodera. Eller nej. Wow! Han sysslade inte ens. Nej! Har inga torches kvar nu. Kista. Kista är alltid bra. Saplings, aha. Okej, jag kommer låta dem vara där. Hugga ner detta trädet. Så att jag fortfarande, jag vet fortfarande inte hur jag ska få någon
riktig mat. Jag måste börja plocka upp skiten. Då var det allt. Nej. Det var allt då. Så varför jag vill behålla zombiespawnerna är om jag verkligen behöver verkligen är riktigt det tomma mat. Oh my god, varför kan jag inte slå han? Ouch. Alltså, det där tycker inte jag om, att de kan verkligen skjuta så här jättesnabbt. Oh my god, jag kommer dö av den här killen. Nej. Kan de ta damage? Oh wow. Oh, det spawnar, okej. Okay. Då fattar jag, jag kan inte lysa upp det heller. Har någon glow? Ja, jag har tillräckligt för en glowstone. Så. Bort. Okej. Okay. White wool. Finns bara tre stycken. Okej. Okej, oh, äpple. Okej, det var verkligen inte allt. Okej, han här. Alltså, jag hatar det autosprint. Jag vill opte fan tillbaka så jag kan få bort det där. Jag ska upp det, fan skulle vara det riktiga spelet. Eller i huvudspelet. String kan faktiskt vara bra att ha. Slimes kan inte vara bra att ha. Tror jag inte. Hoppas jag inte. Okej. Så jag vill blocka för detta. Oops. Nej, det får vara. Okej, jag kommer ta en liten paus här. Tänker över min plan. Om vad jag ska göra. Jag tror inte vi har hittat någon vatten än. Och vi har fortfarande ingen bra. Vi har inte fått några seeds. Ingenting sånt. Vi kan, nej jag kan inte. Måste ha gräs för det. Okej, jag kommer tänka lite. Problem. Nej. Oh, nej snälla. Åh, varför slår jag dem? För jag är dum, ja. Åh, nej. Nej. Åh, jag kommer behöva använda den. Åh. Det var så dumt.